Se spinner också. Ja. Du vet det pälsen, ja. Så spinner också. Ja, du. Fitta. Ja. Vad gullig du är. Tvättar du pälsen, ja. Titta. Vad söt du är, puff. Jo, ja. Ja, du tvättar dig, tvättar pälsen. Hon spinner. Spinn, puff. Hej, puffen. Hej. Du är med på video. Du är med på video. Jag ska nu fortsätta tvätta dig. Ja. Spinner. Tvätta det också. Ja. På biosvansen. Ja, vad helig du är, puffen. Ja, så. Så. Ja, vad helig du är. Ja. I svansen.